Dagens video är inspelad för några dagar sedan. Och detta är en liten extra inblick. Jag var på kundbesök i förrgår hos en kund som hade tittat på videorna och tyckte att vi skulle förbättra några områden. Så då gör vi det. Vi har delat upp videon i korta sekvenser. Vi beskriver lite grann vad vi gör. Och framförallt så kommer jag att lägga in på 2 ställen musikstycken som vi använder och exakt vad jag lyssnar på när jag lyssnar. Så att ni kan kolla på samma musik och lyssna på samma grej. Vi har gjort 2 videos för det här laget som handlar om hur man ställer högtalare i rum. Idag så ska vi ut i den verkliga verkligheten och besöka en kille som har bokat ett hembesök. Och jag har inte varit där förut. Jag har ett hum om ungefär hur stort det är och jag vet ungefär vad han har för grejer. För jag har sålt ett slutsteg och lite annat till honom. Men detta är ju någonting annat. Första gången man kommer så ska man försöka göra lite nytta. Och man vet inte hur det låter. Man vet inte riktigt vad väggarna är gjorda av, storlek. Högtalarna vet jag inte vad han har faktiskt. Men det är ju en sak att stå i sin butik och ha full koll på precis allt från ström till strömredare och vilka kablar man har och vad högtalarna ska stå för. Det var många år sedan man visste exakt det, va? Och sen berätta att man säljer världens bästa grejer. Det är en helt annan sak att komma ut till folk och försöka göra nytta och bevisa att man kanske kan lite grann om detta. Vi har precis fått lite frukost, jag och Luna. Och nu är vi på väg till den stora staden Vänersborg. Killen vill inte vara med på bild och det har vi full respekt för. Och vi kommer inte ge någon adress eller sådär heller. Vi får se hur detta avlöper. Så och så. Ja, nu är vi hemma hos kund. Nu är vi hemma i verkligheten. Och då tar vi fram lite värdefulla saker. Avståndsmätare. Tejp. Så. Och sen är det ju så att när jag lyssnar så spelar jag ju musik. Och den musiken den är det copyright på, så ni kommer inte att höra den eftersom det är en YouTube-kanal. Så det är lite knasigt, men det är som det är. Vi kan visa en liten bild på vilken skiva det är som används. Här har vi ett litet instick inspelat efteråt alltså. Och den låt som jag använder i början på mina hembesök ofta är en Cécile Verneuil, The Wild Heart of the Earth. Och introt där består av en baskagge och en virveltrumma som har ett distinkt ljud. Baskaggen är massiv och ändå väldigt, väldigt distinkt, och den går väldigt djupt. När det här sitter i ett system så blir det som en du känner det i hela kroppen, du känner det i stolen. Det blir som inte chockvåg, men bra nära första gången man hör det. Om det inte stämmer så gör rummet saker, suddar ut det låter woof kanske istället för en kuff. Eller också hör du kanske 1, 2, 3 efterhumpar. Och då håller rummet på och fladdrar på det sättet. Och det gäller att hitta en högtalarposition där det blir en distinkt dunk. Virveltrumman, den låter som en virveltrumma. Den har en decay, alltså du hör att det är en trumma. Du hör, det är inte bara en smäll. I en del system och en del rum framförallt så kan det låta som en 5-åring som leker med ett kastrullock. Alltså ingen energi, ingen finess, ingenting. Det bara smäller.
också knas i det läget. Va? Sen kommer det en liveinspelning, sen kommer det applåder. Ska inte låta som spik på ett plåttak naturligtvis. Och röst och så vidare. Men just den här knuffen och virvelkaggen, de två ihop, det kan man lyssna på 2, 3, 4 gånger och justera in det så att det sitter. Då har vi spelat ett stycke musik. Vi har spelat den som är väldigt bra. Om man tittar på det här rummet så är det rektangulärt. Kunden spelar på rätt håll, det vill säga långsida till långsida. Väggarna är i betong. Golvet är i betong. Taket är i betong. Så vi har ett basbekymmer. Och det är inte bara rummet utan det står något fläskigt bredvid de här Vienna Acoustics List. Och den här håller på mumlar samtidigt kan man säga. Va? Vi kan prova också hur rummet låter. Om jag gör klassiken och ställer mig lite längre i ett hörn. Det ska gå. Om jag står här inne så låter min röst som den gör just nu. Och den är ju ganska färgad kan man säga. Och om jag rör mig utåt här lite grann utan att riva allting så släpper min röst här någonstans. Och låter den lite bättre här, den låter lite bättre här, den låter lite bättre här. Och här kan man ju inte ha någon högtalare i mitten av rummet. Utan det får ju bli någonstans här utan att det färgar och förstör för mycket. Va? I princip samma sak händer om man börjar bara från bakväggen. Då får rösten en ganska kraftig basförstärkning. Och sen går man framåt och sen pratar man lite grann och så släpper det här någonstans och låter lite käckare. Jag skulle helst vilja ta bort de stora högtalarna. Det gör vi. Yes, då har vi burit ut de stora tonårshögtalarna. Så kör vi den här låten igen och ser vad som har hänt. Och så gör man en förändring i taget som man inte blandar och så att man vet vad man håller på med. Yes. Vi fick mer bas. Fast inte fel bas. Det hörde inte du där borta eller? Nej, okej. Vill du lyssna? Får jag prova? Ja. Jag har köpt. Och det här hembesöket ingick i den här dealen. En transparent ultra högtalarkabel. Men vi försöker få till ett så bra ljud som möjligt först. Och sen kopplar vi in ultran. Så hoppas vi att kunden blir överlycklig över ljudförbättringen. Jag tänker om man går hit och sen provar man lite så är det den är nästan så långt den kan vara. Och då provar vi att gå ut lite grann med den. Bara 4 centimeter. Och så gör vi ungefär samma med den här. Och så lyssnar vi. Och innan vi lyssnar nu då så kommer avståndsmätaren till nytta. För så fort vi har flyttat någonting så vill man skjuta högtalarna och se så de står lika.
Vi tar lite till tror jag. Och lite isär. Borde fungera. Någon skillnad? Ja, det känns som att jag fått en mer balans mellan allting. I början så var det lite så här uppåt. De stora högtalarna gjorde en del, men även när vi lyfte fram och ut lite grann och så lättade det lite sådär. Så har vi härjat lite här. Då kan vi börja köra nästa låt eller på så. Och vi gör en sak i taget och så lyssnar vi emellan. Och än har vi inte kopplat in några nya prylar. Och kunden tycker redan att han fått ett bättre ljud. Ja. Hembesök is that shit. Ja, det är det. Just precis. Måste göra lite reklam också. Så är det ju. Det är viktigt. Då ska vi se hur det är med basområdet. En annan låt som jag ofta använder det är José James, Fine and Mellow. Det här är en svängig platta. Det är ju naturligtvis hi-fi, plinkeplock och så vidare. Men det är välinspelat. Här är en väldigt kontant kontrabas. Den är distinkt, den är snappy. Du hör också alltså du får en förnimmelse av att det finns en kontrabaskropp som är gjord i trä. Men den här kontrabasen går upp och ner i klang och i frekvens. Och då hör man vad gör rummet för de här olika sekvenserna när den plockar upp och ner. Den har också en trumstock som smäller på kanten på virvelkaggen. Som då låter som en trumstock, inte som en metronom eller något klick i någon popmusik. Va? Här har du också en truminspelning som går nästan 180 grader. Du har hi-haten upp igenom och du har virvelkaggen och du har puker och sen har du en smäll ner till höger. Alltså nästan utanför högtalarna. Oerhört trevligt, mycket välinspelat och du riktigt ser trumman. Det är inte bara ett ljud utan du förnimmer att oj, här är det en trumma. Rösten kommer sen. Det här är en röst som är oerhört kraftfull. Nästan lite, inte nasal, men man kan känna sig lite förkyld. Den är oerhört sån torr i rösten. Och ändå väldigt mycket power i den. Och den hänger i mitten. Om allt detta stämmer så är man på rätt väg. Nu är det bandet med kul att lyssna på musik här. En annan sak. Om man tittar framför sig nu så är det högtalare, det är elektronik, det är en stor fet skärm och det är en kal vägg. Det är inte sådär 100 optimalt. Man skulle önska lite någonting som gör att det här tas ner lite grann. Och då är det inte viktigt att det är någon fantastisk akustisk panel eller något annat. Utan det kan vara nästan vad som helst. Om du lyssnar på den låten som jag hade nu.
För den har en sån här en inspelning av trummorna som är nästan 180 grader. Det är så på inspelningen. Och det är lite roligt när han liksom Höra trummorna kommer lite. Ja, lite överallt va. Men du kan definiera dem, du vet exakt var kom den någonstans. Och sen har han en röst som hänger i mitten och det är en ganska god klangbalans i detta. Jag tror det är samma volym. Du har alltså bakväggen som stör dig när du bara sitter en sån bit ifrån. Alltså bör soffan ut en sån bit. Ja. Du får mycket resonans ifrån... Ja, du får ett eko helt enkelt. Va? Och dessutom har du en rumsresonans mellan den väggen och den väggen. Och den är max bas ju närmare bakväggen du kommer. Va? Och den är där och bråkar lite grann. Och det är onödigt när man ändå kan... Flytta fram lite. Precis. Ska vi flytta fram lite? Ja, vi provar. Det här blir en jätterolig video. Men du börjar dra mattan lite. Det räcker. Och så tar man tag bakom va? På något sätt eller? Ja. Du har så stor soffa. Ja, lite väl onödigt stor. Bra. Fylla inte bakom här bara. Det är dammigt. Ja. Jo men så är det. De flesta köper väldigt stor soffa. Så, då har vi härjat lite här. Då kan vi börja köra nästa låt eller på så. Ganska schysst va? Ja, det var riktigt bra. Då ska vi ta och förbättra detta lite grann. Sitt. Jag vet vad som händer nu. Så jag behöver inte höra. Vi tar den största boven. TV. Tror du den pallar detta? Det gör den va? Ja, det tror jag. Inte så petigt. Samma volym. Det känns så lättare att utstråla var allting kom ifrån. Ja. För vi fick bort reflektionen eller? Det är så reflektioner och det studsar och det stör lite av den här fantombilden man har. Va? Och tar man för mycket sånt så det dör i musiken. Ja. Men har du för mycket av det här så suddar det ut skärpan och det här naturliga hänget som man har framför sig. Va? Så jag har många kunder som har en färdig sån här gjord ram nästan bara hänger på den när de lyssnar. Något annat du kan göra här är att hänga några enkla, det kan vara en bonad eller det kan vara en matta som du tycker är snygg. Och så gör man det symmetriskt. En till höger om skärmen, en till vänster om skärmen och en ovanför eller någonting sånt. Va? Då lugnar det här sig lite grann. Typ så. Men du är med så långt? Ja, jag är med så. Ja. Bra. Ska vi koppla in högtalarkablarna? Ja. Alla transparent högtalarkablar har en riktning. Det är en av mycket få högtalarkablar eller kablar överhuvudtaget där det spelar någon roll. Men de här spelar det roll på. Under tiden kan vi berätta hur systemet ser ut ungefär. Vienna Acoustics list.
Vi har ett försteg som heter Rottelmichi. Vi har ett slutsteg som heter Rottelmichi. Vi har en streamingmotor som heter SOTM. SMS 200 Ultra. Är det va? Yes. Och så lite andra grejer i racket här som jag inte riktigt känner igen. Och nu byter vi, tror jag, en Supra-kabel, va? Ja, en Supra-kabel. Mot en transparent Ultra, en G5. Och så, du har stängt av steget eller? Nej. Annars så ska du inte kortsluta dem där nu. Nej, men de är inte ikopplade. Vad bra. Nu är det någon av oss som har kopplat fel fas. Plus. Det kan vara jag. Ja, Det kan vara jag. jag hoppas inte jag. Det är jag. Jag kör med lampan den här gången. Nu ska jag då inte berätta vad som kommer att hända, utan du får berätta för mig vad som hände. Så kan man säga. Annars är det en sån här klassiker. Den som säljer hifi, han berättar vad kunden snart kommer att få höra. Och då är det mycket lättare att kunden, ja det stämmer nog. Ja. Men det är lite tryggare att byta något och så får kunden själv lyssna. Då återgår vi till övningarna här. Vad hade vi? 47, va? Ja, jag tror det stämmer väldigt bra. Den här låten har du hört några gånger nu. Så kan man ju liksom vara lite mer Ja, men det är uppmärksam på vad är det nu som händer. svårt att höra första gången så, men man har hört det några gånger så. Ja, det var roligt. Men det klarnar upp lite. Allt blir lite tydligare, lite mer detaljer. Bra högtalarkablar. Det är bra högtalarkablar. Kände du något på dynamik och sånt? Eller en ledande fråga, men dock. Ja, jo, alltså. Allt kommer lite närmare, eller vad ska man säga? Alltså vi som är misshandlade sen barnsben över hifi-termer, så här svart bakgrund. Ja. Och får du ner, vad ska jag säga, bakgrundsgrus och brus och sånt, va? Då känns det som att transienterna är lite tydligare. Ja, lite tydligare. Va? Så där. Jag tyckte det var kul med den här do-da-ba och så här borta kommer en trumma då. Jag hör, sitter man här och irriterar sig lite för låten är bra, men man hör det lilla bruset ibland i bakgrunden på vissa låtar. Nej, men det är, allmänljudet är liksom lite uppstädat nu kan man säga. Och vi har inte flyttat högtalarna mer än 10-15 centimeter åt något håll. Va? Och det gjorde susen. Och så soffan 30 centimeter. Och plötsligt så klarnade det upp. Va? Ja, Är du mogen för en signalkabel nu då? Mellan försteg och slutsteg helt enkelt. Och då får vi ju ta något i samma nivå här. Nu ska vi se, var kan den vara någonstans då? Det står inte i lådan bakom där. Det står en låda till, ja. Fullt med lottelådor där. Det var den lilla överraskningen, ja. Nu ska vi se.
Då åker vi. Det blir ännu bättre. Det är ännu bättre. Ja. Det var liksom ytterligare ett steg med brus och liksom. Jag tänker hans röst där. Ja. Mitt i piano, kontrabas och grejer, så man hör rösten längre. Ja, Ja, liksom när han blir tystare och tystare och tystare, så hör man liksom en hel sekund längre. Det är schysst. Och sen det här finliret med hi-haten och sånt, det lever lite mer i det hörnet. Tydligare. Mm. Den låten blir helt plötsligt bättre. Ja. Det är vad hi-fi handlar om. Ja. Okej. Ja, och sen hade jag med mig en svart låda här också. Ja. En styck Power Isolator. Eller Power Wave som den heter. Vi kan göra reklam 2 minuter. Det här är New Generation of Power Wave. Det här är en strömrenare utan någon utrustning i, vad ska vi kalla det för, signalvägen. Begränsar ingen dynamik. Du kan sätta 3-4 stora Rotel-Mitch i den här utan att det händer något negativt. Försedd med 2 stycken Ethernet-ingångar också. Eller en ingång och en utgång om man vill, så att den funkar som en switch. Det här kommer med en OSK-garanti. Eller överspänningsskydd som det kallas. Och den här gör det på riktigt. Får du en direkt träff i ditt vägguttag så lever din stereo efter att när röken har lagt sig. Och det finns garanti på det. Och Transparent försäkrar själva och reglerar alla skador och så vidare. Ingen självrisk, ingen limit. Du får hur stor stereo som helst. De täcker allt. Men man köper den för att den låter bra. Det här med OSK-skydd, det är liksom bara, ja, tack för det liksom. Det är en bonus. Det är en bonus. Vad är det de säger? Jag kallar det sladd. Om det kan vara till någon ledning. Sorry. Vi kör lite hemskt brus här.
Rosa brus får man nog ha med. Det borde inte vara copyright. Nej. Ja, bra. Vad är det för app? Alltså... Det är en sån frekvenshistoria. Alltså jag har ju en sån mätmikrofon. Ja, det är... Men då har jag kört något speciellt program i datorn och... Ja, det finns ju att ladda ner massor och sånt här. Och det är ju, eftersom jag bara tittar på basen. Ja. Det andra, det hör vi, va? Vi hör att det blir bättre. Vi ser att det inte är så mycket första reflex där. Det är ingen första reflex där. Vi sitter så nära så att det är knappt någon i taket. Och vi har matta på golvet. Och alltså, allt i de övre registren ovanför basen har vi koll på ändå, va? Utan det är basområdet som alltid är sånt som man måste mäta och kolla vad handlar det om liksom. Och då får man plats, då får man fram några bilder här. Hur det ser ut, va? Och eftersom det är ett betongrum så ja, det är klart du har bekymmer. Men frågan är hur mycket stör det? Det är ju inte så att det är olyssningsbart. Är det långt ifrån katastrof? Ja, jag håller med. Ja. Och då gör man så att man går till hörnerna. För i hörnerna så har du ju då 3 stycken sidor, eller ja 4 egentligen. Tak, golv, sida. Och där blir det basmaxima. Och då ser man vad håller rummet på med. Då mäter man i hörnet liksom. Och så mäter man i andra hörnet och i tredje hörnet. Och där har vi en dörr då, så det struntar vi. Och så mäter man här. Lyssningsposition, själva vad som säger, slutresultatet eller blandningen av allt det här. Vad är det jag hör när jag sitter och lyssnar? När man kör rosa brus då. Och då ser man ju att du har ju 45 hertz allerad, ja 45-50 hertz har du en puckel här. Och sen har du en suck out istället då, alltså en ganska djup dal vid 70 någonstans. Så det går liksom upp och ner. Men det viktiga är ju lyssningsintrycket. Hur mycket stör det? Då är ingen sån boombox, någon dånande frekvens som förstör musiken. Så jag tycker det här är nog okej, tycker jag. Sen har jag finjusterat lite. Du får lyssna igen här, får vi se. Eller? Jag tror gafflet är färdigt nu. Ja, men då så. Det här var ju då ett väldigt trevligt besök som dessutom avslutades både med mer affärer och med goda semlor och så vidare. Alla hembesök sker under samma förutsättningar alltid. Har man betalt hembesöket så har man köpt sig fri från tanken om att man måste handla eftersom jag har åkt så långt och så vidare och så vidare. Mitt mål är alltid att försöka göra ett bättre ljud för kunden. Det ska alltid vara roligare att jag var där. Det måste inte kosta pengar, eller i alla fall inte mer pengar. I det här fallet så köpte kunden även XLR-kabeln som vi kopplade in efter en stund. Transparent Ultra hade han ju redan inhandlat. Och han har förmodligen mer på önskelistan, så jag misstänker att han kommer att komma tillbaka. Men där är en liten inblick i en måndag var det, va, Luna? I ösregn när vi åkte ner till Vänersborg och hjälpte en kund med ett hembesök. Tack för att ni tittar och jättekul med alla kommentarer som blir på YouTube. Jag var inte riktigt beredd på det här, men tack.